alumnimöte. Och det kunde inte låta, det fick mig omedelbart att tänka på Holden Caulfield. Minns ni vem Holden Caulfield var? Jo, han var huvudpersonen i Salingers roman Catcher in the Rye. Han var student och som på den här dyrbara och exklusiva privatskolan som heter Pensy Prep i Pennsylvania. Han blev relegerad för bristande performance, för bristande resultat i sin utbildning. Så han rymde iväg och sen efter 2 års underbara upplevelse i New York så skriver han sin historia. Och den här boken har ju blivit någon slags kultbok. Den har kommit ut i 65 miljoner exemplar och fortfarande är den ute överallt. Men vad som fastnade i mitt sinne är den här alumnidagen, alltså den homecoming day som får honom kanske definitivt att tröttna. Han bor på Ossenberger Memorial Wing i den här Pensy Prep School i Pennsylvania. Och Ossenberger själv, han har en gång examinerats från skolan och han inbjöds för ett tillfälle att inspirera alla, särskilt de unga eleverna, genom att berätta om sin fascinerande och framgångsrika karriär som begravningsentreprenör. Och det glömmer Holden Caulfield aldrig. Jag gissar också att ni som är här förväntar er att jag ska berätta den här sedelärande historien om hur flit och hängivenhet i studier till slut belönas med fast tjänst och pension. Och kort sagt, om det är värt att ge hjärnet under ett antal år för att få ett drömjobb, få äran och kanske också pensionen. Men jag vill också från början säga så att mitt beslut att söka in på Handelshögskolan var inte alls ett genomtänkt beslut. Snarare så var det ett negativt val, ett väldigt absurt val när jag ser tillbaka på förutsättningar vid den här tidpunkten, givet att jag hade tagit studenter på latinlinjen. Och studentexamen på latinlinjen vid den här tidpunkten, det var 8 timmars latin i veckan plus engelska, tyska, franska och spanska och ingen matematik. Och min erfarenhet av akademiska studier var så begränsad som min föreställning var att om man hade tagit studentexamen på det här sättet så var det enda som återstod var att man skulle bli lärare. Och då bestämde jag för att jag skulle läsa juridik. Men så inträffade det att på sommaren efter min studentexamen så fick mina föräldrar besök av en kille som hade börjat läsa på Handelshögskolan i Göteborg. Han hade börjat studera på äldre dagar. Han var säkert minst 30 dagar, hur gammal som helst. Och han sa till mig, det är klart att du ska söka in på Handels. Och på den vägen är det faktiskt. Och jag tror att det är en väldigt tur att jag inte läste juridik. Det hade inte passat mig själv. Det inser jag ju nog så här efteråt. Och mitt yrkesliv har gestaltat sig så är det väldigt klart och tydligt och lätt att konstatera att en ekonomexamen var en jättebra investering för mitt arbetsliv. Både i Sverige och för internationell verksamhet. Men när jag kom till Handelshögskolan så var jag verkligen luftlandsatt i en helt ny miljö. Jag kom ju från den här humanistiska miljön utan akademisk tradition. Och Handelshögskolan i Stockholm vid den här tidpunkten var fylld av unga män framförallt. Som hade en gedigen miljö omkring sig vad gäller input och erfarenhet från företagarvärlden framförallt. Och på mitt första propedeutiska seminarium i företagsekonomi så snackade de här killarna om vd. Och det hade jag aldrig hört och inte vågade fråga heller vad det betydde. Jag var inte heller någon särskilt lysande eller hårt arbetande elev. Jag kom ju från landsorten och i Stockholm fanns det så himla mycket annat att göra än att nöta baken på Handelshögskolans bibliotek. Det fanns ett studentkorsliv, det var karneval, jubileer, artmiddagar, valborg, hela Stockholms nöjesliv med Nalen och Operan och allt möjligt. Så efter det första året så hade jag lyckats klara de 3 tentor som var villkoret för att hålla sig kvar överhuvudtaget på Handelshögskolan. Och när jag ser tillbaka på det här så är jag naturligtvis lite fundersam. Och jag måste ju säga att hade jag haft en dotter på Handelshögskolan som efter första året bara hade klarat 3 tentor, då skulle jag bli väldigt fundersam, måste jag säga. Kulturen på Handelshögskolan, det här är då början på 60-talet, var ju också, ska vi säga, aningslöst, vänligt fördomsfull. Den var inte sexistisk på något sätt, men den var aningslöst fördomsfull därför att man var inte van att se kvinnliga studenter. Vi var den första årskursen, vi var 20 stycken av lite drygt 200 studenter.
Och man undrade lite diskret vad vi egentligen gjorde här. Borde vi inte egentligen gå på Barlock? Det vill säga den här sekreterarutbildningen som fanns någon annanstans i stan. Och det ska vi också säga att det fanns inga kvinnliga förebilder någonstans. Inte i näringslivet och inte heller i förvaltningen. Men det var också så att andra år så gjorde jag faktiskt resten av de här tentorna. Och jag måste säga att jag har haft väldigt stor nytta och väldigt stor glädje av min ekonomexamen. Både i, framförallt på nationalekonomi skulle jag vilja säga, både när det gäller makro och mikro. Att hitta jobb i den här tidpunkten var lätt. Även om man var kvinna så var det lätt att hitta ett jobb. När mitt studielån hade tagit ut, jag hade tillbringat ett tredje år att ligga på Vanadisbadet och läsa internationell ekonomi, så ringde jag en kurskamrat som hade börjat på Svenska Handelsbankens ekonomiska sekretariat. Intelligence Department kallar de det. Och sa att nu är jag färdig, har ni något jobb? Och på den vägen blev det. Där mötte jag också min första chef, jag kanske får anledning att återkomma till det, för att hur viktigt den första chefen är som vågade se och satsa på en kvinna i banken. Han betydde oerhört mycket för mig själv under de här två första åren och även senare. Under den här perioden så hann jag också tillbringa ett par år i Tunisien i en tunisisk bank. Och det var intressant, för även på Handelsbanken på den tidpunkten så var man ju fördomsfull och såg skeptisk på mig som kom in där som ensam. Och jag såg ju att mina manliga kollegor befordrades till bankkamrer, vilket var nog väldigt fint, men jag befordrades inte. Men när jag kommer till Tunisien så är det ju paradoxala att där betraktades jag som en ET, external terrestrial figur, alltså någonting som var ner utifrån och som vars kapacitet och examen det var viktigt att använda, trots att man i övrigt ju hade en kultur fortfarande där kvinnor inte var i utbildning. Men det här var dock också under en start för Tunisiens utveckling, och då president Bourguiba nästan bokstavligen lyfte av kvinnornas slöjan för att kvinnorna skulle delta i utvecklingen av Tunisien. Det där gick ju i stöpet så småningom och vi såg en annan utveckling. Men märkligen under det här 60-talet så fanns det en sån öppning mot ett annorlunda samhälle faktiskt. Så kommer jag tillbaka till Handelsbanken efter de här två åren i frisen. Då ser jag ju den här diskrimineringen väldigt tydligt. Då säger man till mig, alltså, vi kan ju inte befordra det. Vi måste ju tänka på kunderna. Ja, det är faktiskt sant. Och då tyckte jag att det var dags att göra ett väl avvägt beslut. Och då slutade jag på Handelsbanken. För då hade regeringskansliet sökt till personal för i första hand en förhandlingsomgång med de nordiska länderna om ett Nordic och så småningom till det som i dagsläget är Europeiska unionen. Men framförallt så är ju finansdepartementet det som blev mitt universitet, en riktig masterutbildning. För det var en period av ojämförligt stora utmaningar och tillfällen till vidareutbildning och vidareutveckling. Och där stannade jag i 17 år och blev till slut budgetchef. Finansdepartementet håller ju, och budgetavdelningen är ju navet i regeringens budgetprocess, den centrala processen i regeringens arbete. Och att vara budgetchef innebar då att ansvara att leda den här processen och att leda ett team av ett 50-tal personer, ganska unga men lysande och ambitiösa akademiker från olika discipliner. Mest ekonomer men också jurister, statsvetare och en och annan agronom som vi anställde. Vi anställde agronomer, har nog berättat för Per vad de här killarna sa när vi diskuterade, för de hade inte läst företagsekonomi, de läste lanthushållsekonomi eller någonting, så de läste lantbruksekonomi. Så sa de att jo, men vår utbildning är likvärdig med ekonomutbildningen, bara det att vi är lite snällare. Även åren på Finansdepartementet var helt avgörande för min framtida yrkesväg. Och den här perioden sammanföll också med en period av återkommande ekonomiska kriser. Vi pratar ju då om 70-talet och framåt. Och det var krav på finansiell åtstramning från mitten av 70-talet och framåt. Det var extremt tufft arbete, mycket hårda villkor överhuvudtaget arbetsmässigt. Väldigt roligt, långa dagar.
Och under den här tiden, efteråt så skrev Kjell-Olof Feldt sin bok från den här perioden. Där han verkligen, det är verkligen också en, kan man säga, en kärleksförklaring just till budgetavdelningen. Han hade ju själv varit budgetchef, och hans bok hette Alla dessa dagar. Och då sa en av mina döttrar: mamma, om du skriver dina memoarer så ska den heta Alla dessa nätter. När jag lämnade budgetavdelningen som chef så var vi i vår ledningsgrupp 4-2, det vill säga 4 kvinnor och 2 män. Och jag fick dem, och vi var i stort sett också jämnt fördelade på män och kvinnor i budgetavdelningen. Och på den förvånade frågan om hur det kunde komma så sa jag: ja, vi anställer ju alltid på meriter, så lätt var det ju. Däremot så fick jag anledning att fundera på mäns och kvinnors olika sätt att kommunicera. Jag skulle våga säga att de här två killarna som satt i vår ledningsgrupp var extrema företrädare för den här deduktiva diskussionen. Alltså allting måste gå i tur och ordning. Och de fann att de här 4 kvinnorna som dominerade den här dagordningen som vi hade satt för varje veckomöte, 1, 2, 3, 4, 5. Och när klockan var 11:45, vi skulle sluta och säga: men nu är vi klockan snart 12, vi har inte hunnit någonstans. Men när klockan är 12 så faller allting på sin plats. Och jag förstod sen, och vi pratade mycket om det, att de här killarna, de förstod inte vad vi sa. Alltså de följde inte med i den här rörelsen över hela dagordningen. Och de var helt förvirrade. Det ledde mig också till att berätta en annan liknande historia från ett möte med Ann Wibble. Vi skulle diskutera någonting som rör den kommunala ekonomin. Och där var då Ann Wibble, jag själv som budgetchef. Och det var 2 kvinnor, en som var huvudman för den kommunala ekonomin och hennes medarbetare, också en tjej. Så var det 2 flickor som bevakade socialdepartementets frågor. Och sen var det då en kille från den fördelningspolitiska enheten på den ekonomiska avdelningen. Och vi satt där och diskuterade ihop. Och när vi kom ut därifrån så säger den här killen: alltså, det var det värsta jag varit med om. Jag förstod ingenting. Så man måste lära sig förstå att man kan kommunicera på olika sätt. När tillbaka till de här ledningsmötena som jag hade med min ledningsgrupp, så vid ett tillfälle skulle vi ha en sån här 2 dagars sittning. Då var en av de här killarna sjuk, så att en av dem, den som var kvar, alltså blev ensam med de här brudarna. Och när vi hade satt igång ett tag så lutade han sig tillbaka och sa: men gud, sa han, nu är hela rangerbangården i rörelse igen. Det var en otroligt rolig period, alltså väldigt spännande och en riktig utbildningsperiod. Och när jag kom till Finansdepartementet så tänkte jag att här skulle jag alltid vilja stanna, för det var så himla spännande och så många begåvade och ambitiösa medarbetare. Men som livet är ju en process, och över tiden så förändras man, och det kommer också den tidpunkten när man säger att nu är det dags att sluta och man är beredd att göra någonting annat. Och för andra gången efter genomtänkt beslut så framförde jag till Ann Wibble att min kandidatur att bli generaldirektör och chef för Riksrevisionsverket. Och det var 1993, och där stannade jag då i 10 år. Till den 1 juli 2003 då riksdagen beslutade att flytta över revisionen från regeringens kontroll till att myndigheten skulle bli en institution under riksdagen som i alla andra demokratier. Och efter de här 10 åren så hade jag gjort mig så obekväm för regeringen att man inte hittade några nya uppgifter för mig. Jag ringde till regeringen då, i god tid innan mitt mandat skulle gå ut, och sa att jag kan tänka mig att göra en massa olika saker. Jag känner mig inte pensionsmässig, men jag kan utreda, jag kan sitta i styrelser, jag kan göra en eller annan. Och efter att ha påmint om så fick jag beskedet till slut att vi har letat överallt, vi har inte hittat någonting. Och då kan man väl säga, alltså, vilken tur jag hade att de inte hittade någonting. För där började då min internationella bana. Först i Kosovo. Och till Kosovo kom jag efter att ha läst och svarat på en annons i The Economist. Eftersom FN sökte en person som skulle kunna bygga upp en revision i Kosovo. Och sen kom jag som chef för interngranskning i New York 2005. Och det startade genom ett samtal från min
tidigare kollega i USA, chefen för den amerikanska riksrevisionen, Government Accountability Office, som ringde till mig i oktober 2004 och frågade om jag var intresserad av att stå på USAs lista som kandidat till den här posten att bli chef för FNs interngranskning, vilket var nog en under secretary general position. Och det kunde jag inte säga nej till, jag kände mig väldigt hedrad. Men jag tänkte med stilla sinne att när de ser hur gammal jag är så blir det nog ingenting med det där. Men i april 2005 så blev jag kallad till intervju i New York. Och då på min, bokstavligen talat, på min födelsedag när jag fylldes 66 år så blev jag utnämnd av Kofi Annan till att leda den där verksamheten. Och jag kan säga att jag kände mig då som om allt vad jag har gjort dit egentligen bara var en förberedelse för att ta hand med andra det här uppdraget i FN på de här 5 åren. Jag hade kämpat för en oberoende revision i Sverige, vilket ju är ett helt särskilt kapitel. Och jag hade lett Riksrevisionsverket till ett viktigt utvecklingsskede, och jag hade också varit med och starta och bygga upp en revision i Kosovo. Som under Secretary General och chef för granskningen för OIOS i FN så blev jag chef för 350 personer över hela världen med 3 avdelningar. En som svarade för internrevision enligt konstens alla regler. Alltså att vara internrevisor är en profession och den regleras av de etiska och professionella regler som ges ut av en internationell organisation. Dessutom hade vi en utvärderingsfunktion som granskade och skulle utvärdera om FN nådde sina mål med sina program effektivt och hedligt. Och dessutom, om allting gick fel, så hade vi också en investigations division. Där har Sverige inte någon riktigt bra översättning, utan vi brukar kalla det för undersökningar. När FN bildades strax efter andra världskriget så var det en mötesplats för i stort sett världens demokratier, och det var några dussintal länder som hade bildat organisationen. Och det var då en mötesplats för ledare i världen och en organisation med vissa normativa uppgifter. Idag så är FN en organisation med 15 000 civilanställda, med 100 000 militär personal över hela världen och med tiotusen polispersonal. Nu pratar jag bara om det som är sekretariatet, det vill säga det som är generalsekreterarens direkt ansvar. Men därutöver så finns den stora utvidgade familjen med de här andra familjemedlemmarna som är UNDP, alltså utvecklingsorganisationen, Världshälsoorganisationen, FAU, UNICEF och så vidare. Men de står inte direkt under generalsekreteraren, utan de här organisationerna har sina egna chefer och sina egna styrelser. Den centrala avdelningen, den centrala verksamheten då i det här som kallas för sekretariatet. Sekretariatet låter ju som det vore en liten byrå, intressant, men sekretariatet är ju ledningscentralen för alla de här operativa verksamheterna. Det är därifrån som FNs fredsmissioner i världen ska ledas bland annat. Och där FN är representerad i de olika missionerna, framförallt i Afrika, Sudan, Kongo, Elfenbenskusten, Haiti. För att nämna några exempel. Där är omkring, det varierar ungefär 100 000 militär personal. Det betyder att FN idag, till skillnad från hur som fallet var 1948, är verksam med mycket komplicerade direkta operativa operationer över hela världen under exceptionella omständigheter, ska ni tänka er. Det är inte fred och god infrastruktur, utan det är krig och naturkatastrofer, det är svält och hetta och det är sjukdomar. Och det finns inte precis heller några bankomater att ta till när FN ska skaffa förnödenheter, bygga, att köpa tält eller skaffa förnödenheter till nödställda medborgare i de här länderna eller ens att förse sin egen personal med förnödenheter. FN är därför extremt riskutsatt, och FN är ju verksam på områden och under omständigheter där inget medlemsland vill vara. Det är inte bara en organisation som
ansvara för en komplex verksamhet under exceptionella förhållanden, utan att den har också en komplex ledningsstruktur. Ni kan tänka er själv, det är en ideell organisation med 194 styrelseledamöter. Och det är generalförsamlingen, och i generalförsamlingen finns heller inte några representativa organ, utan finansutskottet till exempel, där sitter alla medlemsländer också. Så att leda FN så betyder att man måste också ha medlemsländerna med sig. Jag brukar göra jämförelse med en bostadsrättsförening. Kan tänka er FN som en bostadsrättsförening där alla lägenhetsinnehavarna sitter i styrelsen, och inte nog med det, utan det finns också grupperingar i den här världen där de som har balkong och söder har en egen grupp, och de som inte har några balkonger alls har en annan grupp. Och på det översta vindsvåningen så sitter den här stora familjen som svarar för föreningens 20% av föreningens inkomster, och som i kraft av detta menar att man måste ha ett alldeles särskilt inflytande i organisationen. Så det kräver ett extremt starkt ledarskap för den som ska leda den här organisationen. Jag har skrivit en rapport om det, jag kanske återkommer till det också. Men jag har också skrivit en bok om det där för att markera hur avgörande ett ledarskap är för en sån här komplex organisation. I ett bolag så är ju styrelsens viktigaste uppgift att utse verkställande direktören och att avsätta verkställande direktören om han eller hon inte uppfyller sitt måttet. Och i offentliga sektorn, i den statliga världen i varje fall, så är också generaldirektören direktansvarig för regeringen som utnämner generaldirektören och eventuellt inte förnyar förordnandet om det inte går så bra för den här myndigheten. I FN så har vi en styrelse, den här generalförsamlingen, som är av alldeles speciell karaktär. Förutom att de är indelade i regionala grupper, att vi har den här G77 som är representanter för utvecklingsländerna. Och G77 kallas det från den perioden då det var 77 länder. Men idag är utvecklingsländerna i majoritet i generalförsamlingen. Dessutom finns det regionala grupperingar typ Europa som inte bara omfattar EU utan också som diverse länder utanför EU. Och vi har lösa konstellationer mellan Kanada, Nya Zeeland, Australien till exempel. CANS kallat. Och förutom det så har vi den här väldigt tydliga dikotomin mellan the P5, det vill säga de fem permanenta medlemmarna i säkerhetsrådet, och de andra 189 ledamöterna. Och den spänningen måste man ha klart för sig, för det förklarar ju också mycket vad som sker idag och vad som har skett när man utnämnde Ban Ki-moon som generalsekreterare. Alltså de P5. I varje fall vid tidpunkten för utnämningen av Ban Ki-moon så var ju stormakterna, framförallt USA, inte intresserade av att ha ett starkt FN. Och definitionsmässigt inte heller en stark generalsekreterare. Kofi Annan hade ju underminerade, ska man säga, under sina sista två år. Därför att han hade dristat sig att förklara USAs anfallskrig mot Irak som stridande mot internationell rätt. Därmed drog man undan sitt stöd, USA undan sitt stöd för Kofi Annan. Vilket gjorde hans sista två år som väldigt, väldigt besvärliga. Och när George W. Bush ser att man har möjlighet att ersätta Kofi Annan då med någon från Asien, eftersom det är en liten slags informell överenskommelse, finns en rotationsprincip, så i Asien så ligger naturligtvis Sydkorea väldigt väl till, eftersom Sydkorea är en liten närmast en lydstat till USA. Det är väl inga journalister närvarande, men man kan gott säga alltså att Sydkorea har bara en utrikespolitisk fråga, nämligen relationen till Nordkorea. Och att i själva verket så är det ju USA som svarar för Sydkoreas utrikespolitik. Så att när Kofi Annan avgår så är ju de P5 med ledda av USA intresserade av att man ska inte ha en generalsekreterare som hotar stormakternas möjlighet att själva styra och ställa i världen. Och det blir en person som lämnar mycket i övrigt att önska när det gäller att leda den här organisationen.
Det är i min halvtid i FN som Kofi Annan lämnar och Ban Ki-moon kommer. Vilket är en dramatisk förändring. Alltså för att då förändras ledarskapet från briljans och engagemang till inkompetens och ointresse. Jag såg också... ja, det fanns en period av window of opportunity med Kofi Annan som ledare och med en deputy secretary general i form av Mark Mallock Brown, en erfaren engelsman som kom från Världsbanken och också hade haft en bakgrund i som skribent tror jag i Economist. Det var det som han har varit i UNDP. Han kom från UNDP. Han har alltså varit chef för UNDP. En erfaren beslutsfattare. Så den konstellationen. Man ser Kofi Annan då som med sin utstrålning, med sin briljans och sin engagemang och sin kunskap om organisationen. Och med Kofi Annan som då tar hand om apparaten så att säga. Jättebra. Men sen kommer då Ban Ki-moon. I den här boken så har det finns ett kapitel, jag vet inte om någon som har läst den så känner igen det förstås. Men det finns ett kapitel i den här boken som jag har skrivit som heter Så tuktas en generalsekreterare. Och det där är inte från vår egen fatabur. Jag har skrivit boken tillsammans med Niklas Ekdahl, en fantastisk journalist. Det är han som svarar för att boken är kul att läsa, det är hans struktur i boken. Men det här kapitlet om så tuktas en generalsekreterare har vi hämtat från John Boltons memoarer. John Bolton var FN:s ambassadör. Nej, vad säger jag? Han var USA:s FN-ambassadör under ett par år. När han hade lämnat så skrev han en bok från sin period, bland annat från sin period i FN. Och den heter Surrender is not an option. Och där finns ett kapitel som är otroligt intressant för den beskriver ju Ban Ki-moons första möte med George Bush. Och det återger vi i det här kapitlet. Då säger George Bush till Ban Ki-moon, som ju, alltså generalsekreteraren, som är vald av generalförsamlingen slutligen och som vars bas är stadgan. Alltså han ska inte ha, och i den stadgan står att hans lojalitet ligger hos organisationen, inte hos något medlemsland. Så säger man åt honom, ni måste göra av med hela ledningsgruppen kring Kofi Annan, för vi ogillar den kultur som finns till Kofi Annan. Och en del andra budskap också som innebär att ja, så måste ju Tyskland och Japan också ha höga positioner för de är ju stora bidragsgivare till organisationen. Så att inom 8-10 månader så har han gjort sig av med hela ledningsgruppen. Utom mig då, men som han antagligen senare skulle säga att han helst skulle ha blivit av med mig. Men han kan inte komma åt mig därför att chefen för granskningskontoret sitter på generalförsamlingens mandat slutligen. Utnämnd av generalförsamlingen och kan bara avskedas generalförsamlingen under förutsättning att man begår någon oegentlighet. Så han kommer alltså inte åt mig. Men ni kan tänka er så att i den här komplexa organisationen så står man plötsligt utan den här kontinuiteten i erfarenhet och ledarskap som faktiskt krävs i en sån komplex organisation. Jag säger inte att alla skulle ha varit kvar, men det är inte förenligt med ansvar för organisationen att göra sig av med alla. Det är som att om sjukhusdirektören kommer och så avskedar alla klinikchefer som försvinner ut i periferin. Och dessutom så utnämner han en amerikan till chef för den politiska avdelningen. Och det är första gången någonsin som det blir en amerikan som sitter på den här positionen. Och det finns en slags tyst överenskommelse att så, det ska inte bli fallet. För USA är tillräckligt dominerande ändå i FN-systemet och på världsarenan. Men nu sitter det en amerikan. Och jag skulle tro att det också förklarar varför Ban Ki-moon blir omvald. För när Barack Obama blir vald till president så säger vi i FN-sekretariatet att nu ser vi fram emot att USA förändrar sin inställning till FN och att man är beredd att anhängiggöra sin auktoritet inom systemet och inte utanför systemet. Och till en början så ser vi sådana handlingar från USAs sida. Man betalar sin upplupna skuld till organisationen, man engagerar sig på olika sätt. Men sen blir ju Ban Ki-moon omvald och min tes är ju att president Obama ganska snart ser att han har inte en värdig samtalspartner i chefen för FN, alltså generalsekreteraren. Under en kort period så kunde man se ett sånt radarpar som Bill Clinton och Kofi Annan.
Och där kan man se mötet mellan, mellan företrädaren för den största imperialistiska makten i vår värld, Bill Clinton, med sina maktintressen. Och då möter han Kofi Annan, fotad på FNs stadga om respekt för mänskliga rättigheter och respekt för internationell rätt. I det mötet så händer någonting. Och det blir ett givande och tagande och någonting intressant. Men om Obama inte ser att han inte har någonting ut av det här mötet med den här personen som knappt kan prata engelska, då är det lika bra att säga att man, det är lika bra att köra vidare. Dessutom har ju, som ni ju vet, så har ju Obama en inhemsk agenda som till fullo upptar hans dag. Dessutom har han också en internationell agenda som gör det fullt upptagen. Och dessutom har han sin egen man som rådgivare i den politiska avdelningen. Varför ska man då försöka ägna energi åt att välja en ny generalsekreterare? Så det är inte så konstigt. Men nu ser vi ju... Ja, sen lång tid tillbaka så ser vi ju konsekvenserna av en abdikation från ledarskapet i FN. Och jag såg och hörde häromdagen att generalsekreteraren ger numera inga intervjuer. Kan du tänka dig en generalsekreterare i FN som inte ger intervjuer? Och det beror ju på att han skyddar sig av sin omgivning för att utsättas för att bli intervjuad. När min femårsperiod närmade sig sitt slut så måste jag ju fundera på hur jag skulle sluta och avsluta den här perioden. Och jag bestämde mig till slut att jag skulle naturligtvis skriva en rapport. Och jag förstod ju att den rapporten måste ju vara väldigt kritisk. Men jag för en diskussion med både sidokollegor och framförallt sidokollegor, men också med ambassadörer från vissa missioner om den här frågan. Jag blir också uppmuntrad att skriva, för säger man, du är den enda som vågar och som kan skriva. För när Ban Ki-moon förnyar sin ledningsgrupp så utnämner han dem först på 2 år. Och sen så får de sitt mandat förnyat på 1 år i taget. Så de sitter ju allihopa på hans nåd. Alltså det finns ju ingen i den här församlingen som är beredd att häva upp sin röst. Och man måste förstå det också. Man lämnar man världen någonstans och hyr ut sin villa och sätter barn i skolan i New York, så ska det mycket till om man sätter det på spel, alltså genom att göra sig obekväm. Så att jag skrev det här. Jag skriver till honom en slutrapport på 50 sidor direkt till generalsekreteraren. Och jag har också turen, kan man säga, för att jag är chef för revisions- och granskningsavdelningen, så därmed kan jag ju ge min slutrapport karaktären av en revisionsrapport. Och jag reviderar honom på 4 områden, nämligen frågan om transparens och insyn i organisationen, ansvarsutkrävande, reform av sekretariatet och stöd för den interna granskningen. Och det är alla de 4 områden som han, när han tillträdde, sa det här ska jag satsa på, det här är mina ambitioner på de här områdena, för det här är viktigt för FN. Och i den här slutrapporten så finns det då rekommendationer på varje område. Och jag bemödade mig verkligen om att vara vänlig och diplomatisk i ton, men en skarp i sak. Det är precis som romarna säger, vad heter det? Fortiter in re och suaviter in modo. Skarp i sak och mild i tonen. Och jag inleder rapporten och avslutar rapporten genom att citera Dag Hammarskjöld som är ingraverat på trottoaren på Hammarskjöld Plaza ganska nära FN. Där det står att never for the sake of peace and quiet deny your own experience or conviction. Alltså, förneka aldrig din erfarenhet eller din övertygelse bara för att få lugn och ro. Ja, det blir inledningen i min rapport, och det är också avslutningen, säger jag, så att thank you Mr. Secretary for your attention, och så citerar jag här. Men jag känner också att det var inte bara min plikt att skriva den här rapporten och så berätta hur det verkligen förhåller sig, utan det var också nödvändigt för mig att göra det innan jag reste hem. Sverige, som ju har en tradition av att fästa stor vikt vid FN, som alltid har stött FN i verksamheten, och där retoriken också är väldigt högtravande. Jag kunde inte komma hem till Sverige och ansluta mig till den retoriken utan att faktiskt ha berättat hur det ser ut. Och att också ställa krav på min egen regering att säga att man måste göra någonting. För vad man kan anklaga FN för, det är ju att man låter de här P5 dominerar till exempel den här utnämningsprocessen av generalsekreteraren.
För att P5 har inget intresse av att göra av ett starkt FN. Men de andra 189 har faktiskt ett intresse av att FN blir starkt och ett forum för att andra medlemsländer också ska uttrycka sin röst. Så det är det som Sverige längre har verkat för. FN är ett stöd för de småstaterna i världen. Ja, utan att ha skrivit den här rapporten skulle jag kunna stå här och säga vad jag gör. Och samtidigt också konstatera att jag är en vän av FN. Jag anser att FN är en oumbärlig organisation. Och att man måste också ha en tolerans för att FN aldrig kan bli perfekt. Därför att den är så riskutsatt. Och att i mötet mellan den här offentliga verksamheten med sin besvärliga förvaltningskultur och den privata sektorn kommer alltid att finnas möjligheter att någon som ska sko sig. Va? Men man måste vara vän till den här organisationen. Och man måste se till att man får en chef som också har sitt hjärta organisationen som ger hjärnet när det gäller att leda den. Och det har vi inte nu. Ja, ni har gett mig en och en halv timme här och tänkte att det är liksom en helt ny kultur för mig som kommer från en värld där adelsmärket är att på en A4-sida sätta ner slutsatsen av en viktig komplicerad fråga, för finansministern har inte tid att läsa mer än en sida. Kan man dra någon lärdom av min långa historia? Kanske i alla fall någonting som jag har tänkt på ibland. Om din första chef är oduglig och dålig, då ska man lämna sitt jobb och gå någon annanstans. Min första chef var, menar jag, helt avgörande för min fortsatta yrkesbana. Och jag har också haft turen att i fortsatta hela tiden ha väldigt bra chefer. Och när Kjell-Olof Feldt, som ju var min chef i finansdepartementet, han fyllde 80 år relativt nyligen, så kan jag säga till honom, hålla tal till honom och säga alltså att det är ditt fel och det är din förtjänst att jag gör vad jag gör. För att i den kultur som och den miljö som du stod för i finansdepartementet, så var det ett adelsmärke att vara skarp i sin analys och stå för analysen och inte vara rädd att framföra den. Ett exempel på det är ju när Kjell-Olof Feldt avtackar chefen för skatteavdelningen som är på väg till att gå till ett jobb i den privata sektorn. Och säger han så här: Johan, och särskilt tack för alla obekväma råd du har gett mig under åren. Det är en riktig chef. Man väljer inte sina chefer, men jag tror att man skulle kunna säga att om man ser en riktigt dålig chef så när man, den första som man möter, då ska man sticka. Jag vill också säga att eftersom jag har haft så väldigt bra chefer under hela mitt yrkesliv, varit så privilegierad, så kan jag också identifiera en när jag ser en. När det gäller yrkeslivet generellt så skulle jag säga att var och en är alltid själv ansvarig för sitt liv och för de beslut som man fattar. Och jag måste säga att jag har aldrig sökt befordringar, utan jag har snarare sökt mig och varit intresserad av att få jobb som jag tycker är roliga. Och till en början så måste jag säga att det beror på att jag var så rädd för att jag skulle fastna där. För att som kvinna vid den här tidpunkten så såg man inte omedelbart möjlighet att avancera, för det fanns inga exempel. Och då var det i alla fall viktigt att tillse att det som man fastnade på skulle vara kul. Men rent allmänt så kan man ju säga att det som man är intresserad av, som man tycker är roligt, det gör man också bra, och det blir någon slags plattform för befordran. Och jag vill säga att jag har varit extremt lyckligt lottad att från början vara uppmuntrad av väldigt starka män. Från min farfar, en mycket betydelsefull person i min värld, och min pappa. Och därefter en rad starka män som chefer som inte har känt någon rädsla för att utmanas av en kvinna. Jag vill då särskilt nämna Kjell-Olof Feldt och Odd Engström till exempel. Och till slut kan man väl säga att för sin egen skull så ska man vara trogen sina värderingar, och man måste hantera sitt uppdrag så att när man kommer hem kan se sig själv i spegeln och man kan se farfar i ögonen och säga att ja, det här har jag gjort idag, det var inte så dåligt. Tack så mycket.